Hejsan, vad heter du? Krille. Vad tycker du har varit bästa med Go? Oj. Alla ungdomar. Hur går det med Guitar Hero här? Sjukt bra, jag har aldrig hört låten, men jag vet inte vad jag spelar heller. Kommer du vinna? Jag vet inte, huvudsaken är att man har roligt. Mycket bra slutsats av Go tycker jag.